alldeles själv. Ah, jag är säker i och är lite stolt att vara helt själv på scenen och slippa. Men vi ska se om vi kan få fram en kille som heter Staffan Lätt. Det är våra marknadschef. Någonstans här ute ska Staffan Lätt vara. Han ska nämligen vara med och klippa nu. Och jag hoppas att han är helt medveten om det. Du får en sax utav mig till början med i alla fall. Mycket. Du, den här julskivan du har gjort, det är en riktig höjdare tror jag. Ja. När kom den? Den kom i onsdag. I onsdag? Det är nästan så att det ryker om skivan då. Ja, den är jättefin. Den går att köpa där nere för 150 kronor. Och sen har vi den andra skivan som heter Music in Motion också. Ja. Också köpa för... Jag ska se om inte jag har den. Men, tro det eller ej. Ja, det är samtidigt som Staffan är på väg upp från höger sidan. Han är på väg upp till scenen nu. Han är laddad hela dagen för det här. Och du ska se om det kommer att ske. Han ska få en sax just nu. Har du gett dig med någon sax? Jajamensan. Titta vilken vacker bild. Tack så mycket. Oj, en helt ny jul. Vad är det som blir helt nytt för den här julen? Jag tycker varje jul är en ny jul. Ja, det är faktiskt så. Här kommer Staffan Lätt också som är marknadschef. Han får också en sax. Och nu är det nämligen så här. Ni tillsammans, ihop med publiken, ska göra något väldigt unikt. Vi ska inviga. Det är klart, vi har ju invigt det här. Men Amy måste ju också vara med och inviga den här lokalen. För det är helt nya lokaler, helt nya servicelokaler. Massa nya bilar här inne. Också fantastiskt stort och vackert här i Helsingborg. Det är en otrolig bilsalong. Så om ni går fram hit fram, så kan vi be publiken räkna från 3 ner till 0. Och alla, kan alla 3, 3, 2, 1, 0. Alla kan det? Okej, okay, det är bra. Då börjar vi på 3, så räknar ni allt vad ni kan. 3, 2, 1. Och där inviger vi lokalen. Ja, tack så mycket Amy. Fantastiskt. Du var riktigt duktig. Och vad duktig du var på klippar och Staffan, jättebra. För det är nästan att han ville säga någonting innan. Eller ska vi ja, jag går och kundar ner. Då får du skynda ner och sälja bil istället. Tack så mycket Staffan, det var väldigt trevligt.